Hej snygging! Tjabba! Vem har vi framför oss? Rasmus Söderberg, 18 år, kommer från Skellefteå. Vad tänkte du sjunga för oss idag? Wherever you will go. Med The Calling. Spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Låten. Ja, vi kan inte The Calling har gjort låten. Hjärnsläpp. Varsågod Rasmus. Tack. If I could, then I would. I go wherever you will go, way up high or down low. I go wherever you will go. Oh. Vet du vad Rasmus? Det hörs att du inte har sjungit för någon annan förut. Oh. Och att du inte har tränat på det här. Du har inte ens valt rätt tonart. Du vet inte ens var du ska sätta någonstans för att det ska gynna dig att sjunga låten. Vilket är synd, för att jag tycker att du verkar vara en intressant person. Du klär dig bra, du har liksom, du är karismatisk, du har något att berätta. Så det var väldigt, väldigt tråkigt att du inte kunde sjunga. Nej. I alla fall kan du inte göra det idag. Så utifrån det vi ska bedöma här så funkar inte det. Jag förstår det. Men tack när du så står mycket på en scen så där ska nerven hålla. Lycka till Rasmus, det kommer säkert gå jättebra för dig. Det kommer gå bra för dig. Nu är det Soul Retro som gäller. Bra! Hej då! Hej då!